Hej allihopa! Välkomna till en ny video här på min svenska kanal. Som ni kanske märker så kommer jag inte att prata långsam svenska i den här videon. Just för att många av er har önskat att jag gör några videor där jag pratar normal hastighet. I dagens video kommer jag att baka min favorittårta. Det är nämligen en pannkakstårta. Och det passar ju perfekt nu när vädret i Sverige har varit så himla varmt. Om det skulle vara så att du vill se den här videon på engelska och sen på svenska, eller tvärtom, så kommer jag att ladda upp den på min engelska kanal också. Och den videon hittar du där uppe. Men nu tycker jag att vi sätter igång och bakar min favorittårta. Det ni behöver är en banan, smör, 3 ägg, salt, 2,5 deciliter mjöl, 6 deciliter mjölk, jordgubbar, grädde och någon sylt. Jag tycker bäst om hallonsylt. Blanda äggen och mjölken till en slät smet. Tillsätt sen mjölet gradvis för att undvika klumpar. Tillsätt salt. Nu är det dags att steka pannkakorna. Använd smöret i stekpannan. Jag vet att det inte är någon bra idé att ställa in varma pannkakor i en kall kyl, men jag behövde kyla ner dem. Under vintern är det perfekt att ställa dem utomhus. Medan pannkakorna svalnar så kan vi förbereda fyllningen och dekorationen. Du kan såklart fylla och dekorera tårtan med vad du vill. Vispa lite grädde. Ju tjockare desto bättre enligt mig. Då påverkas den inte lika mycket av värmen från pannkakorna, trots att de bör vara helt kylda innan man fortsätter. Ge inte hundar för mycket mjölkprodukter. Det är inte bra för dem. Nu kan du börja skapa den fantastiska tårtan. Mixa och matcha lagren som du önskar. Jag är definitivt inget proffs på att dekorera tårtor, men som tur är påverkar det inte smaken. För mycket i alla fall.
Glöm inte svenska flaggor! Mums! Om du aldrig har smakat en pannkakstårta så måste du göra det. Det är så gott! Tack för att du har tittat! Prenumerera för mer videor på svenska. Tills nästa video. Ha det så bra! Hej då!